Cirka klockan 3 blev vi larmade hit om en utbruten brand i restaurangen här. Och när vi kom fram så konstaterade vi då kraftig rökutveckling och fullt utvecklad brand i lokalerna bakom oss. Både utvändigt och invändigt. Det vi har gjort då är att vi har satt igång en släckinsats direkt från två håll utvändigt och gjort en invändig insats på rökdykare. Nu har vi läget under kontroll och slått ner branden och har kontroll på rökspridningen i lokalerna i Vivar för att läget är stabilt. Är det många av lokalerna och företagen som har fått in rök? Nej, det är på andra våningen här ovanför oss och det är för att fönsterrutorna har sprängts av värmen och takbranden där. Men då har vi ventilerat ut den röken så att den har vi kontroll på. Hur mycket personal är där insatt i den här insatsen? Tre stationer plus ett antal tankenheter, cirka 30 man. Hur länge beräknar ni att släckningsarbetet kommer att pågå här på platsen? Ja, ett par timmar till tills vi har helt klart med restaurangsarbetet också här. Men vi släpper redan resurser här ganska snart av de som har insatt dem. Ingen är skadad i samband med branden? Nej, ingen skadad. Vem var det som upptäckte branden? Är det någon som jobbar på restaurang? Nej, vi har inte fått kontakt med någon som har jobbat här utan det är folk som har arbetat här som har upptäckt och ringt. Det är så att allt är starkt i varje gång. Jag har det riktigt. Ja. Jag tycker det är bra. Då gör vi det.